Ja, jeg kjenner. Ja, det var Kenneth Kjelb her. Jeg slår en signal her fra Asylum Today. Det er nemlig så at vi ringer rundt til de som er nærmest berørte av vårt kommende bygge her av en flyktingforlegning. Så du skrøyer med meg? Nej, utan det är ju, vi ringer ju, vi har ju fått godkänt för bygglov och allting va, så att vi ringer ju. Nej då. Det är en gammal hem här, kan jag säga det. Ja, nej, för att vi... Allt detta med flyktingar, det är alltså rent vansinne. Muslimerna, ja. De bara kommer hit för sig till så att vi ska bli muslimer. Ingenting annat. Ja, alltså vi har ju ett program där, alltså, som vi kommer arbeta mycket mer med. Alltså, det handlar ju då om att de invånarna i Sjöbo ska då integrera sig, alltså, till då de flyktingarna som kommer. Det vill säga att man lär sig arabiska, man lär sig pashto då och dari, som är de två största språken i Afghanistan. Så lär man sig dem då, helt enkelt, och så integrerar man sig till flyktingarna istället. Det är lite vår tanke, eftersom att vi kommer ju på sikt då arbeta för att de som bor i Sjöbo ska bli en minoritet och flyktingarna ska ju vara en majoritet. Alltså. Så att... Vi ska väl fortfarande inte lära oss de jävla arabiska och snacka med dem. Ja, och det var min tanke ju att det skulle att ni skulle lära er arabiska då, så att säga. Ja, ja, ja. Nej, då. Vi ska inte lära oss ett jävla ord. Vi ska inte ändra oss ett jävla ord. Vi är kristna här. Inga jävla muslimer. Vi ska inte bygga som moskéer. Och vi ska inte lära oss arabiska. Och vi vill inte ha skiten här överhuvudtaget. Vi tar mina grannar här också. Och vi kommer ner till direkt på dig stenhårt. Jag tänkte jag skulle ringa runt i, alltså, de andra grannarna här om att det så. Ja, ja, då är det bra. Jag har inte om ett jobb. Det är bara det att de blir mer informerade om att detta här måste vi sätta stopp för. Ja. Så ring du runt. Ja, så jag. Så jag börjar ta tag i de här nu. Jag ska säga till att sätta fart omgående. För nu är 9 kan man börja på kommunhuset där borta. För då börjar de. Jag har varit där innan förr. Så att... Jag är rätt involverad i det redan från början, så detta här ska vi sätta stopp på snabbt. Alltså nu har vi investerat så mycket i detta här, och det, alltså, om du då på något sätt sätter käppar i hjulet för att då kommer inte vi tjäna de pengarna. Och vi vill faktiskt, vi behöver verkligen ha de här pengarna. Ja, visst. Ja. Det hade varit mycket bättre att de pengarna gick till bara pensionärer och istället så slipper de sitta och bygga på gatan. Ja, men de har ju fått tillräckligt dem, va? Har de inte det? De har ju fått tillräckligt. Du får väl för helvete sluta. Nej, men de har... Du har ju fått att du har en aning om att snacka. Ja, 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 ja. Men de har fått tillräckligt om det här. Nu är det nya tag. Nu ska nya, som man säger, ut med det gamla, in med det nya. Och nu är det alltså nu är det nya tag. Ja, ja. Nu är vi muslimer. Nu är det nya tag. Nej, ring då runt där, för jag ska ringa till kommunen nu. Ja, jag kommer, för jag använder dig som referens, Kenneth. Jag ska ringa Lars här nu efter och Katarina. Lars och Katarina ska ringa. Sen hade vi en Tommy och Inger och Britt och... Så där har vi redan Barbro, jag ringer också. Och Cecilia har vi också där. Så jag kommer ringa dem. Jag kommer ringa dem och säga att vi har haft ett gott samtal. Och att vi nu påbörjar bygget. Och att ja, vi har pratat bland annat med dig och du ställer dig positivt till detta. Och sånt där. Så att, nej, jag ställer mig inte positivt till det, kan jag tala om. Jag kan ju säga så här, du har varit lite så här vagt skeptisk till det, men du har ändå funnits vissa ljusglimtar och positivitet under samtalet. Det har varit lite positivt har du varit. Nej, det har jag inte. Jo, det har du faktiskt. Jag känner absolut. Jag har känt. Du kanske inte har uttryckt det alltså rent verbalt, va, men jag känner att det har funnits alltså en känsla av positivitet i samtalet. Ja, då känner du rent fel och det förstår jag att du gör eftersom du inte vet
vet vad du sysslar med. Ja, men det ska man väl inte säga, kan man inte säga till folk. Jag har ju ändå jobbat med det här nu ett tag och jag har bra koll och jag har byggt upp de här flyktingförläggningarna under längre tid nu via Asylum Today. Och vi kommer att så småningom bygga ut Sjöbo på det sättet att det är enbart, eller majoritet av flyktingar, och det är ambitionen här, va. Och ingen... Vad sa du ringer? Asylum Today, och jag heter Kenneth Kiel. Vad sa du? Ja, Kenneth Kiel. Vi har ju samma namn, men då borde vi stå tillsammans. Kepsomen, vad sa du heter Kiel? Kiel, Kenneth Kiel. Kiel? K-A-L-B. Kiel. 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 Ja. Och vad heter firman? Asylum Today, AB. Asylum. Det, ja, men ring du runt. Ja. Nu har du sett till att jag har fått mycket att göra idag. Okej, men du gör så här att prata inte med grannarna. Låt dem ha en opartisk åsikt om detta så att inte du blandar dig i. Så kan jag säga att du har varit positiv till förslaget delvis. Med vissa synpunkter. Ja, men det kan du inte alls säga dig, för jag har inte positivt till det. Ja, men du har varit lite positiv. Och nu kommer vi till vad vi har föreningen. Ja, men jag tycker... Den föreningen kommer ju omedelbart nu i kommunen. Ja, men ni kan inte hålla på och prata med grannen om detta. Det får du inte göra, för att det här är väl ändå en sak. Ja, jag vill se. Nej, men det kommer jag inte acceptera att du gör, för det här... Ja, har jag men sagt... det behöver du inte bry dig om vad jag ska acceptera, för att jag får prata med vem jag vill. Nej, jag känner så här att i detta fallet så... Det känns inte rätt, för jag har ringt och sagt detta till dig i förtroende. Och sen att du springer runt och berättar dig för alla det. Jag börjar med att jag med stort, för nu kommer jag att ta upp detta med kommunen omgående och med vår förening här också på Rosaltravägen. Ja, men då kommer jag... Direktet är det bara. Ring du nu runt så får du upp allt här dit. Ja, men då kommer jag återkomma i så fall. Ingen kommer undan. Du saboterar ju för oss. Det är infallet att ha en massa jävla flyktingar här. Ja, alltså vi arbetar ju på ett lite annorlunda sätt, vill jag säga då, att vi gör. För att vi har ju tanken då att lite mer integrera er till flyktingarna. Alltså, så ja, jag vill inte bli integrerad. Ja, och vad ska de flyktingarna göra här ute? Det är mitt ute i skogen. Ja, alltså, hur ska de komma till jobbet och hur... Ja. Alltså om de ska ha ett jobb eller någonting, hur ska de kunna arbeta då? Ja, alltså i första hand så tänker vi oss alltså ta del ganska mycket av er. Att ni kommer hit och visar dem hur man klipper gräset och så vidare. Dröm vidare. Det kommer aldrig hända. Alltså nu känner jag att du är lite negativ. Vi på Asylum Today, vi har ett motto. Ja, det är, känner som, du helt rätt som på det. Som säger så här, positivitet, ingen negativitet. Och det är alltid bra att ha det i baktanken, alltså att man inte ska vara negativ och så, för det är inte bra att vara det. Men jag vill inte ha de här, så enkelt är det bara. Alltså de kommer ju gå och knacka dörr och bjuda in sig själva på en kopp kaffe för att välkomna sig själv. Ja, men de kommer inte in här i alla fall, det kan jag säga. Nej, nu är det bra, nu räcker det. Nej, alltså jag känner att du får ringa till någon annan så får du kanske ett bättre svar. Ja, men det kommer jag, alla andra grannarna kommer ju då ställa sig positiva till detta, det är jag helt övertygad om. Får jag prata med din man också? Får jag bara stämma av också till honom? Nej, han vill inte prata. Ja, men jag vill prata med honom faktiskt. Det är min skyldighet. Nej, men det han vill inte. Ja, men det är min skyldighet att informera att vi ska bygga flyktingförläggning. Ja, du kan prata med han. Nu har jag Kenneth här också. Han säger att han är absolut inte... Har Kenneth kommit in nu också eller? Ja, det har jag. Ja, men då får du väl berätta att du ändå var något positiv till samtalet. Jag har berättat hur negativ jag är. Nej, du är inte negativ. Du är positiv till detta här. Alltså någorlunda. Nej, jag är inte. Lite grann. Alltså jag känner ju en ljusglimt av positivitet som genomsyrar samtalet. Jag har redan gått till kommunen. Bygglovet är färdigt och jag ska bygga mina baracker. Det tror vi inte på, förstår du. Man kan inte få bygglov om inte de...
Nej, jag har underskrivet av flertalet som har... Jag har min sann bygglov till att bygga detta här. Jag får lov att göra det. Nej, Kenneth, nu är du inte rättvis. Jag har en verksamhet här att bedriva. Jag är rättvis. Nej, det är ni inte. Utan ni är inte rättvis. Utan jag ska ha en flyktingförläggning hos er. Punkt, slut, finito, basta. Nej. Jag ska ha min flyktingfrihet. Jag kommer ringa till Inger och Britt. Jag kommer ringa till Barbro. Jag kommer ringa till Gustav. Jag kommer ringa till alla de här andra. Va? Det är bara att prata om det för fan. Ja, jag tog lite fel där, men nu känner jag så här. Nu känner jag så här. Är du puss igen? Hallå, lyssna här nu. Det här är lite av mobbing tycker jag, för nu gaddar ni ihop mot mig ensam. Och det tycker inte jag är rätt. Nej, nu avslutar vi detta samtalet. Nej, jag ska bygga här alltså. Vad är detta? Ni förstår. Ja. Då ringde jag till Martin. Ja, hallå Martin, jag heter Kenneth Kjell. Jag slår en signal till dig för att jag är nu och håller på att ringa runt till alla grannarna här på Råsäkravägen. Och jag har då så att säga, jag har fått godkänt nu av Sjöbo kommun att bygga flyktingförläggning här i nära anslutning till er. Och därför så är jag då på gång och ringer ut till alla grannarna helt enkelt. Bara informera att bygget kommer påbörjas här i november. Och det rör sig om baracker och det kommer vara cirka 250-300 flyktingar som flyttar in här i slutet på december, början på januari möjligtvis. Så det är det som jag ringde egentligen bara för att informera om det. Va? Var ska de barackerna stå någonstans? Alltså det är ju här i Råsåkra, det är ju, alltså, låt säga så här, man har inte, står inte in någon adress just där, för det är så att säga, men det är Råsäkravägen och sen så man skulle fortsätta på den, så är det lite förbi grönområdet där så ska den stå. Och det är, ja, 250-300 personer som kommer flytta in där i december, januari eller någon. Så det är ju goda nyheter. Jag har varit i kontakt med Kenneth och jag har varit i kontakt med Barbro. De var något skeptiska, men jag tror att de var på i slutändan så att det var ett positivt koncept då. Kenneth framförallt var väldigt positiv. Ja, du skojar. Du får ha bra då. Ja, men tack så då. Hej. Så, det var en till grann. Ja, hallå, ja. Det var Kenneth Kjell här. Ringer från Asylum. Ja, det var du som ringde till min fru om flyktingförläggning. Ja, ja. Du kan glömma det. Varför det? Har du Kenneth där fortfarande, eller? Du, ta din flyktingförläggning. Ha den hemma hos dig. Nej. Vi vill inte ha den här. Vi har bygglov. Vi vill säkert inte ha den hemma hos dig heller. Jag behöver prata med Kenneth. För han saboterar för mig. Jag behöver prata med Kenneth. Behöver du prata med Kenneth? Ja, men ring Kenneth då. Ja, men han är ju där i byggnaden ju. I huset. Ja, men det är inte så att ringa han på hans nu. Nej, han håller på nu. Då ska jag lägga ljudet. Han ska inte lägga näsan i blöt, tycker jag. Det är inte lägga näsan i blöt. Jo. Du är ensam. Vi har flyttat hit här för att vi ska slippa alla flyktingar. Vi har inte flyttat hit här för att vi ska ha en jävla massa flyktingar. Jo, det ska ni minsann ha. Det ska ni minsann ha, för jag har fått bygglov. Ja, glöm det. Sluta sabotera för mig och mina flyktingar. Du, vi saboterar inte för dig. Du saboterar för oss. Nej, jag är trött på dem bara själv. Ja, men du får faktiskt se till att ha dem hos dig också. Alltså det är inte så och så. Men nej, vi ska inte ha dem här. Vi har inte flyttat dit för att skaffa en massa flyktingar. Så enkelt är det bara. Och vi vill ha flyttingar och flytta in till Malmö igen. Nej. Utan nu känner jag här. Så glöm det. Lägg ner. Jag har ju varit i kontakt med flera grannar och de är ju positiva till det.
Det är ingen som är kritisk, det är bara bullshit du snackar om. Alla gröna smörkjärna har det, ingen som vill ha det. Jag har sagt att de har varit positiva, Kenneth var också delvis positiv till detta. Ingen är positiv, det är bara negativt. Kenneth var lite skeptisk men ändå delvis positiv. Du accepterar inte nej, det är det som är problemet. Jag känner lite grann att det är du som inte accepterar det. Du accepterar inte nej, det är det som är problemet. Det är min verksamhet, det är min verksamhet. Och ingen kommun. Du accepterar inte att det här är på dig. Ja, men jag har ju fått bygglov av kommunen. Varför? Ja, men jag skönt om du har gått till kungen. Ja, alltså jag kommer. Alltså det här. Men har du inte det här? Jag skönt om du har gått till kungen. Du ska lära dig att det är ingen roll. Jag sätter om att han du ska lära dig att du ska lära dig arabiska, du ska lära dig pashto och integrera dig. Vad ska jag lära mig? Du ska lära dig arabiska, du ska lära dig pashto och du ska lära dig dansk. Du kan lära dig arabiska väl? Nej. Det är många som brukar lära dig och du är en annan titulerad. Du ska skärpa till dig för nu känner du att du bara ute efter att sabotera. Du vill inte lära dig arabiska. Du vill inte lära dig arabiska. Ska du göra minsann för att det kommer bo så pass många där. Men vad ska jag lära mig arabiska? Bor jag inte i Sverige? Nej, för inte där du kommer bo. Var bor jag? Vilket land bor jag? Du bor kanske möjligtvis i Sverige, men här kommer det. Och vilket språk ska jag använda? Du ska, där du bor kommer den större delen av de som bor prata arabiska. Jag lär mig mitt språk, va? Du ska inte hålla. Och det ska jag ha resten av livet. Nej, det ska du missa. Så ha en bra dag, tack och hej. Nu ringer jag Kenneth och skäller ut honom. Ska vi säga här. Ja, då, Kenneth. Nu får du sluta på att sabotera för mig här. Då har jag varit i kontakt. Jag saboterar ingenting för dig. Jag försöker bara rädda vårt. Nej, det gör du inte. Du, det här är rakt om sabotar. Men så kommer hon till att ringa till kommunen klockan 10. Nej, gör inte dig. Nej, gör inte dig. Jag kommer till ringa till kommunen. Nej, gör inte dig. Prata med ditt flykting. Nej. Ja, men gör inte dig. För att jag ska prata med de andra grannarna här också. Jag pratar med de andra grannarna för dig. Håller jag på med nej, gör inte det. Du får inte prata för då lägger du dig i min verksamhet. Det får man inte göra. Det är sabotage om du lägger dig och försöker sabotera min verksamhet. Nej, jag bor inte ett dugg om vad du kallar det. Ja, alltså, det här är inte bra alls att du gör så här faktiskt. Jag har pratat med Martin också. Han var positiv till det. Han sa det att det här låter visserligen att det kan bli tufft i början. Men jag tror att det är en bra plan på sikt, sa han. Ja, jag ljuger som vanligt och sa att jag var positiv. Ja, men det var jag sa till dem att du var delvis positiv, att man kunde ana ljusglimtar av positivitet under samtalet. Att jag kände det. Även om du inte uttryckte det verbalt, konkretiserade det till positiva verbala uttryck, så anade jag en positiv underton i ditt samtal. Och det har jag vet att ingenting positivt överhuvudtaget. Ja, jag tyckte du var positiv till dig och ganska mycket, va? Och det får du snart reda på genom kommunen. Jag har pratat med kommunen. Och det är min grej, va? Det är inte din grej. Det är som att det du skulle... Det är min grej, det är som att du skulle... Jag bygglar till någon, till min granna till mig. Utan att fråga mig, så är det problem. Det är som att du ska ha ambitionen och ha drömt om att få bygga en, jag vet inte, en korvvagn. Och sen så ringer jag till kommunen och sabbar allting dina planer. Det är väl inte särskilt snällt att hålla på det viset. Bara man inte om vad du snackar om, för här ska inte vara någon jävla flyktingförläggning. Jaha, men var tycker du de ska vara då? Va? Var ska de vara? De ska vara hemma i Iran och var de kommer ifrån. De ska inte vara i Sverige överhuvudtaget. Jag behöver ha flyktingarna där. Jag har fått bygglov till att ha dem där. Det ska finnas. Jag ska inte vara flyktingar. Du ska bli av med dem. Nej, det ska ni inte. Jag vill ha dem på plats där. Jag vill ha dem där. Jag vill inte att du lägger dig och blandar. Nej, du vill inte dig. Du lägger dig i näsan i blöt här, känner jag. Och det är inte riktigt. Nej, det gör jag inte. Jag bara försöker hålla rätt på det som är vårt. Ja. Ja, alltså jag och känner ju inte. Vi har flyttat ut här i skogen för vi vill vara i fred och komma ifrån flyktingar. Ja, men då får ni väl gå in i skogen om de stör så mycket då i så fall.
flyktingarna. Det är ju där vi bor ju, ja. I skogen ju. Ja, men då får ni gå in i skogen om ni tycker att det är så illa. Jag tycker ja, men så. Men det är där vi bor. Ja. Alltså, ja. Jag bor mitt in i skogen. Ja, och då får ni gå in bland träden om ni tycker det är jobbigt. Bygg hus i träden. Ja, vi har en tomt. Bygg hus i träden och så dra upp. Ta en sån stege som man klättrar upp på och så dra upp den så ingen flykting kommer ut. Vad vet jag va? Men sabotera inte min verksamhet. Men här, jag bara man inte om vad du kallar det för nu är det så. Nej, det är nej. På rundgång här. Nej, nej, nej. Jag tar hela vår förening. Nej. Alla grannarna här har ökat. Grannarna är min sen på min sida. Grannarna är på min sida, min sen. Nej, det är de inte alls. Jag har pratat med er tre och jag visste ni uttryckte er, alltså det, man anade att ni var lite skeptiska. Vilka är er tre? Du och så Barbro och sen pratade jag med Martin där borta också på 24an. Och sen pratade jag med Barbros man Matsa. Och ni alla hade lite grann, alltså man kände en aning av lite optimism. Lite grann, Mats han bad dig ju dra åt helvete och ville inte höra talat. Ja, men ja. Oftast är det så att man uttrycker sig i ilska. Och det är ilska som nej, talar, men jag kan... uttrycker oss i sanning och verkligen. Jag kan säga så här att jag ja. Har också nej, en då, bakgrund. Nej då, nu ska jag prata med en annan. Nej, det gör du inte! Det gör du inte! Nej! Nej, jag... Ja, det är Tommy. Ja, goddag. Jag heter Kenneth Kjell. Jag slår en signal här från Asylum Today. Och vi har bara... Vad gör du, sa du? Asylum Today. Jag förstår vad du menar. Alltså, vi ringer för att vi har fått... alltså, vi har pratat nu med dina grannar, bland annat Kenneth, Barbro och Martin här. Asylum Today, det är ett aktiebolag. Vi har fått godkänt att, och bygglov att bygga ett, en flyktingförläggning här. På Råsockarvägarna. Och det i samband med det så... Hallå, jag hör det lite dåligt. Har du... För jag har svårt att uppfatta vad du säger. Kan du komma lite närmare till det? Men hallå, du hör vad jag säger. Jag hör lite dåligt bara, så det, är därför, det var därför. Uh-huh. Ja. Men var ska ni bygga det? Och hur söker ni? Nu har jag det lite bättre. Alltså, det, om man kollar till hur den vägen går så är det när Råsockarvägen tar slut. Så är det ett grönområde där och där ska den ligga nära anslutning till er. Så det är därför vi ringer till de närmast berörda grannarna och informerar om att vi har fått det här bygglovet nu ska bygga. Den här flyktingen. Det har vi fått av Sjöbo kommun. Och det är vi väldigt glada för. Jag menar... De kan inte utföra en bygglov utan att kontakta närvarande grannar. Alltså det är ju en klausul som ligger där i och med att vi ligger visst antal meter ifrån er tomt så har vi rätt att bygga baracker då som det är frågan. Och där var skulle vi bygga det? Det finns inget tomt. Nej, alltså vi har ju fått, alltså, vi har fått rätt att bygga den. Om man säger att så att 100 meter från 150-200 ungefär med tomstart där på Råsockarvägen. Så den kommer byggas i, och vi har fått klartecken att påbörja bygget här i november. Här ska det börja byggas. I början på november. Men då, jag vill säga det bygglovet. Kan du skicka det till mig? Det får jag inte, för det jag finns... Jag kommer kontakta. Det finns ju vissa... Ja, men det finns ju vissa delar i arkitekturen där, va, som är sekretess och så vidare. Så av den anledningen kan inte jag skicka ut det till dig. Men, det jag kan säga det är att jag har pratat med Kenneth, jag har pratat med Martin... Ja, jag vet inte vem du har pratat med, det intresserar inte mig. Om du så har snackat med kungen. Ja, nej... Förstår du det? Ja, det finns lagar, man kan inte göra hur man men, vill. Men du menar att du förhåller dig skeptisk till att ha en flyktingförläggning så nära dig? Är det jag vill inte ha något, varför ska vi ha flyktingförläggning här? Yes. De har haft det i Jansdorp, nu vill de lägga ner. Ja. Det finns inget behov för flyktingar, det finns inga flyktingar. Alltså, om du... Det är borta. Om du ger oss förtroendet för att ha flyktingar så kommer vi förvalta det väl. Och de kommer knacka på också och bjuda hem sig på en kopp kaffe. Och så småningom... Det kommer röra sig till... Men jag ska se till så att det stoppar den här... Nej, det kan du inte göra! Det kan du inte göra för att det är sabotage. Det är sabotage. Nej.
Vi kommer ha säkerhetspersonal på plats som ser till så att inte ni agerar hotfullt mot flyktingarna eller mot min verksamhet. Jag ska kontakta advokaten. Nej, men det kan du inte göra bara sådär, för det är sabotage. Jag har pratat med Kenneth och han sa det att det ska... Man hörde ju inte vad han sa, han hette det, så att, nej, vi ska se då. Kenneth en frö, så jag tror att det står ett nummer till, jag ska prova att ringa hennes. Ja, hallå Kenneth. Det var Kenneth här igen. Jag ville bara säga att jag har pratat med, nu hade jag, fick jag inte namnet på honom, för han svarade Inger-Britts telefon, så jag utgår från att det är Inger-Britts man här. Så, men han sa det Inger-Britt? Ja, han bor på ettan där. Bor han. Och det stod här nämligen det, för det var Inger-Britt, stod namnet, sen heter han säkert Inger-Britt. Det var inte Britt-Marie. Nej, Inger-Britt. Det kanske står fel här i mina upplösningar, men det var på ettan han bodde i alla fall. Han var faktiskt... Men Inger-Britt, där bor ingen Inger-Britt, där bor en ensam man. Ja, ja okej, okay, ja, då vet jag inte varför det står så. Det var han som svarade, det står fel här då i så fall. Men jag har pratat med honom. Ja, det är sånt, det är en kille. Ja, jag har pratat med han i alla fall. Och han var också positiv till... Ja, det var han inte alls, för en gammal åkarkollega till mig som bor där och har köpt det huset. Ja. Och han hatar invandrare precis som jag. Ja. Men han, ja, så snacka nu inte, för du kommer ingenstans med detta. Jag är redan runt, jag är här uppe på 19 eller vad det är, jag nu pratar, va? Och det är samma sak där. Pratar du med... Jag bara nej. Nu kommer vi inte gå ihop här idag i vår förening, åka in till kommunen och ta upp detta på allvar. Ja, det tycker jag inte ni ska göra, för ni förstår... Nej, men det kommer vi till att göra, och jag kommer till ringa runt till lite bönor här som är grannar också, som jag vet. Som jag känner redan, va? Eftersom detta här är min uppväxtkommun. Yeah. Så jag flyttade jag tillbaka. Min mormor och morfars föräldrar i mina har bott. Ja. Och det vill jag inte ha förarvat med en jävla massa flyktingar. Yeah. Jag vet ju vad det slutar med. Men jag tycker... Och det är bara för att du ska tjäna pengar. Så sluta och... Men du vill väl också ha pengar? Du vill väl också ha pengar? Va? Alla vill jag. Det är klart jag vill, men det är ju en annan anledning. Det är på grund av att jag har gjort rätt för dem. Ja, men det har jag också gjort. Det är ju det. Det har jag också. Hej med dig. Vänta lite, Kenneth. Jag ska säga, för jag tror Kenneth hade en fråga.